Tjena och välkomna till del 36. Vi ska bygga vidare på denna kyrka och jag har precis faktiskt redigerat videos idag till de vi spelade in igår. Men jag tänkte bygga vidare och nu måste jag också ta upp bilderna kommer jag på för att exakt, veta vad jag ska fortsätta. Men jag måste göra lite lysa upp där nere så att inga mobs skapas eller föds eller vad det kan, vad säger man? Jag måste dock ha material kom jag på. Det var därför jag gick ner förra gången. Jag ska hämta lite. Jag saknar lite. Jag ska lägga av mig massa skit med. Jävlar, någon sprängde mig. Här finns väldigt mycket mörkt. Här är väldigt mörkt. Oj, du vet att du måste fixa den här buggen väldigt, väldigt snart. Det här med att det funkar inte. Det inte jag kan inte öppna kistan. Jag försökte, jag kollade. Jag vet inte vad som händer. Ingen aning. Nej, för det är ett problem, vet du. Jag kan inte använda det där. Så jag vill gärna... Jag vill gärna inte ha något trubbel där, vet du. Ja, jag förstår, men... Skitsvårt är det. Not good. Okej, vet du vad? Jag tar en till stack med Madbrick. Boop, så. Något mer jag behöver? Jag måste ta upp bilderna med. Köpte banana. Okej, så. Ska se här. Jag måste upp nu hela vägen igen. Man kan faktiskt inte se kyrkan från mitt hus. Man kan bara se så här. Eller jo, man kan, men det är så här vitt typ kan man säga. Ja. Är så jag förstår. Chunk. Det handlar om. Ja, men du vet. Det är server som har begränsat chunk. Antal. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Jag älskar helt när man börjar sjunga bara musik. Ja, men jag tycker om den där. När man hörde den för länge sedan. Det var någon meme som det kom till Fast and Furious. Du visade den också. Just. Oj, oj, oj. Alltså det var en sån här, kan säga, inte parodi men ja. Jag känner mig väldigt högt uppe just nu, måste jag säga. Ja, jag ser att du är väldigt högt upp. Det här, jag ska inte alls ta självmord, okej? Okay? Hoppa ner, inte. Jaha, du ska tydligen vara... Okej, bra att jag har sandstone med mig, det behöver jag. Nej, inte, här ska det inte vara sandstone, nej. Det ska bara vara öppet. Det ska vara guld här typ uppe. Okej, jag ska bygga lite mer, eller jag ska göra lite mer de där lerblock, eller vad det kallas. Ja, jag behöver, eller har jag trä på mig? Ja, det har jag. Jag kan göra en workbench här uppe, jag måste bara komma ihåg att ta bort den. Alltså det är lugnt, du vet. Du är arv. Men nu kommer jag, men just det, finns det, kan man göra stairs på en sån där stonecutter av mudbrick? Alltså stonecutter, du kan göra allt typ form av en block som är möjligt. Typ. Tar det mindre mudbricks att göra en stair av en stonecutter? Ja, mycket mindre. Ja, men då går jag ner då. Du kan ta den om du vill också, upp där. Ja, visst, visst. Då blir det lättare sen. Du behöver inte gå ner och tillbaka hela tiden. Nej. Ja. Nu ska jag göra de lerblockerna till mudbricks. Hur många behöver jag, man tror? Jag ska räkna ut hur många mudstairs jag behöver. Jag tror det är 8. Oh ja. Okej, visst, jag tar väl upp den då. Glonk, sådär. Glonk. Glonk in my stonk. Jag tror fan det är lättare att ta den här vägen upp, inifrån. Vilken väg? Upp till tornet inifrån. Aha. Ja, du vet, det kan bli lättare. Platt väg, eller hur? Ja, platt väg, ja. Plattfus. Plattvägus.
Nice. Rattväggus, okay. What the hell? Väggus, plattväggus. Mm, just nu ska just jag väggus. Lägga ut lite stairs här. Lassväggus. Det ska väl vara stairs här, antar jag. I need some help, Matteus. Liksom, what bygga. The? Är du... Ja, jag gör lera block. Ah, just det. Ska jag hjälpa något? Nej, det var inget. Jag tänkte mest bara, jag vill inte bygga helt själv. Du vet, Carl's server. Där byggde jag allt, kändes det som. Mm. Ja, jag förstår. Det var lite, det kan, jag tycker det är roligt att bygga. Det är roligt med att du vet bygga. Men när man gör allt själv och ingen hjälper till, då kanske det blir lite mindre roligt. Det är nästan inte värt det ibland. Och var inne till slut. För det var någon servern jag var inne på med Carl. Jag hade byggt allt. Och sen är plötsligt så du vet, den här Ludvig kom in från ingenstans. Ludvig. Och han ville typ spränga hela mitt hus. Eller vad det var. Va? Det var sant. Han ville det på riktigt. Jättebra kompis. Ja, men det är hans kompis, vet du. Jag ska se, ja, det var någon del jag inte fattar här med insidan här högst uppe. Hur det ska se ut med taket. Högst upp. Högst upp? Ja, om du kan komma hela vägen upp. Jag lämnar lite vatten här åt dig. Jag vet inte om jag kommer ihåg. Sådär, okej. Så, vad är problemet? Det här ska det bara vara. Nej, vilken cool. Fan, vilken cool bil. Väldigt högt här är det. Ja, men fortsätt. Vad heter det? Ska det vara så här och sen stairs på utsidan? Eller ska det vara någonting här inifrån som jag behöver tänka på? Nej, inte just nu faktiskt. Okay. Du kan fylla i det här. Den här och... Eller du kan ha här, ser du här. På hörnorna. Slab. På hörnan? Ja, här. Det är ett masbry. Slab. Vänta. Om jag tar bort det här och får se vad jag ska göra. Nej, du behöver inte ta bort dem. Men vad ska här. Jag ha slabs? Här nere, vit, mellan de där två till exempel. Där, här. Okej, vänta, jag ska bara crafta dem. Jag måste ha en stone cutter. Ska jag lägga den där, eller? Där och där. På hörnorna. Och sen kan du fylla i med Matrix hela här. Över hela. Fast yes, här. Du vet, de fem block. Så ja, det ser fint ut nu. Ja, okej, då vet jag. Och sen var taket. Ja, jag går ner. Hejdå! Hejdå, alltså du vet ju att det inte finns vatten. Okej, bra. Ja, det är water. Hade du dött där hade det varit den konstigaste deliveryn. Du säger åt mig vad jag ska göra, sen bara hoppar du ner och dör. Ja, du ska fylla i taket. Så, ja, bra. Okej, hejdå! Ja. Tänk så ha sådär i verkligheten, du vet. Du har något, du är på något, du vet, bygg. Och sen kommer du vet din chef. Din chef exakt och så bara okej, du ska göra så där. Maten är inte idag. Den kommer inte så. Hej då. Och sen han hoppar ner från en så här New York så här på de där rätt långa husen eller. Hey, du, vi borde ha någon så här event om nu Carl kommer vara med att vi ska ha så här påskäggsjakt om det nu blir. Vi borde gömma ägget här uppe här högst upp i kyrkan. Hmm. Jag är rädd att hela server kommer bli förstörd på grund av att alla de skulle börja leta och du vet gräva ner. Nej men skämta bara. Det låter roligt faktiskt, så man kanske gör sånt. Mm. Oj, det blir en app på gång. Så jag måste ha en slab. Crap. Okej, det är en liten sak som fattas till toppen. En slab för mig. Jag måste ner nu hela vägen. Du vet, jag har stone cutter, men den kan inte göra om. Eller kan den? Kan man omvandla dem? Nej, man kan inte. Man måste börja med en regular. Ja. Okej, men då går väl jag ner då. Okej. Bom, jag kan bara ta boat ner. Det här.
Han får sätta ut båten. Nej, man kan inte sätta ut. Jo, det kan man. Okej, jag ska ro nu ner nu hela vägen. Ro. What the hell? Jag vill inte använda waterbucket hela vägen ner. Men tänk i verkligheten, till exempel här i Linköping på domkyrkan. Att en arbetare tar en båt och åker ner från toppen. Det är den byggmiljön vi har här just nu, så det får vi bara vänja oss med. Minecraft. Vi behöver spruce för att ha såna där trapdoors. Det fixar jag snart. Eller jag har spruce tror jag i min... Tyvärr, varför säger du så dåligt? Oj, spindlar. Jag rekommenderar att vi sover nu, så antingen lämnar jag eller du. Du... sover du? Ja. Ja, jag sover också. Sleeping through this night. Mother, rakul. Så, var nu inte lika arg på mig nu, spindel. Du vet, jag vill gärna komma upp för det här tornet utan att skadas. Är du nu på mig? Spruslag, det har jag. Vi behöver så att det räcker till alla. Just nu har jag bara 34 log. Ja. Men just nu kanske det räcker. Vad behöver vi till? Vi behöver ju, det finns en viss design gjort på kyrkan. Aha, trapdoors. Ja, det ska vara trapdoors på väggarna typ. Jag kan göra dem du vill. Okej, ja. Nu är toppen klar. Så nu är det här tornet klart. Typ, jag måste ha trapdoors vet du. Det saknas väldigt många trapdoors. Men... Tjena, mår det bra? Ja, inte längre eftersom du är död. Vet du vad? Jag ska börja med själva main-delen just nu. Jag kan krypa och göra det här. Okej, nu så. Nu kommer jag ner för det här. Åh... Ojho! Och jävlar, den där vill man inte vara nära. Du vet, hade det varit Ronaldinho hade han gjort ett creeper hole. Så var det på Karls förra server. Jag behövde fixa allting efter dem. Fy fan vad de konstiga. Och sen var Karl i sig såhär. Jag byggde fel var en as konstig. Vänta lite, nu måste jag ha design på. Vart ska taket börja? Okej, jag vet hur det ska vara. Burger. Det är dialekten. Bögeri. Burger. Var ska ta taket? Det är bageri. Det är så här att säga bageri, man säger bögeri. Bögeri. Det är dialekt. Skyll på min dialekt. Ja, du vet. När man säger något dumt till någon så säger bara jag menar egentligen det här, men jag har en dålig dialekt. Mhm. Nej. Jag har inga logik, men jag har ingen kommentar just nu. Ja. Ja. Här var det fel. Okej, den här till klockan den här. Okej. Måste bara öppna alla mina, du vet, bilder från kyrkan jag har gjort. Oh crap, jag är på att göra ett fel, men jag löser det. Ja, det fixar vi. Ja, vi fixar allt. Det är lugnt. Vi fixar ju allt, va? Problem. I can handle it. I really can. Or not. Det gjorde jag inte. Det gjorde jag faktiskt inte. Jag rannade ner i ett hål. Nej. You're dead. Vad jobbig sida jag var på. Okej, så. Sådär. En. Här man ska komma till skada på arbetsplatsen. Nej, skit i det. Det kan man göra. Fortsätt arbeta. Mhm. Chefen, jag har inga hand. Min hand gick bort. Vad ska vi göra nu? Du ska fortsätta arbeta. Mhm. Nej, we men have no time. Arbetsmiljön ska vara bra här. Mhm. Lite inga slaveri kanske. Nej, fast jag tjänar inget på att bygga det här, men jag behöver inte tjäna någonting. Det jag tjänar på är att ha en kyrka för mig själv och för alla andra. Det sa kommunisten. Nej, förlåt. Det var skämt. Det är faktiskt inte roligt skämt. Jag, det var inte ens typ för mig själv. Jättetaskigt! Ah! Nej, bra. Och sen kommer det en massa creepers och springer allt. Mm. De bara, run. Shit. Exakt. Ja, där har jag lite mer spruce trapdoors.
Vad kallas de på svenska? Trapdoor? Ja, fälleluckor. Nej, jag vet inte vad de kallas. Jag har på engelska. Jag hade på svenska faktiskt, men jag tyckte att engelska det typ vad jag behöver lära sig. Okej, nu ska jag upp till dig och jag är inte där uppe. Jag vill inte ta pauser för jag har ingen anledning att ta paus. Bra, bra, bra. Väldigt bra. Det mest honorabla jag kan göra är att bygga. Honorabla. Honorabla, du vet honor. Ja, jag vet jag honorabla. Jag vet jag. Ja, det finns en lik ord på polska så. Honorable tror jag det är på engelska. Honorable. Ja. Ja, sant. Du, spring. Du kan engelska. Gör det möjligt. Nej. Hello. Hello. Tjena, du är inte på toppen. Jag tror du ska vara på toppen. Hello, måste bara ramla ner. Hello, point. Thanks. Det är så här, när man arbetar på sån här hög, du vet högerbyggnad, och bara hello. Mm. Och så bara hello. Ja, sånt kan man. Och sen dör man. Ja, vet, det händer saker, du vet, livet. Livet gör så det här. Vad menar du med det? Det är väldigt, va? Vad menar du med det? Att jag är inte en smart människa. Ja, okej. Fan, jag dog. Du sa precis när du sa, "Ja, du är smart." Och så bara dör du direkt. Vad ska jag göra åt saken? Men kolla, plocka inte upp mina saker. Jag hämtar dem. Men kolla, det är bra faktiskt eftersom jag tänkte ändå gå till mitt hus och nu kan jag mina saker. Fast du måste ändå hämta dem. Positivt tänka. Mm. Ja. Men jag gillar fortfarande ändå att du, så fort du sa, "Ja, du är smart." Så dog du. Ja, du är smart faktiskt. Ja, jag är inte det. Ja, det är sånt jag. Ibland händer så du vet, ibland händer så i livet att man ramlar ner och dör, men problemet är att man inte respawnar. Då är man körd faktiskt. Oj, vad roligt. Oj. Någon dog. Okej. Okay. Jag ska göra färdig de där två fältluckor eller. Jag vet inte vad det heter på svenska. Jag använder inte det så. Nej, till Minecraft. Samma här. Men det låter lite konstigt. Fältlucka. Mm. I polska har vi ingenting. Det gör ingenting med ett fält eller trap. Ja. Vi har bara lucka. Men det är bara lucka, så är det. Hello. Nu klarar du det. Ja, men du vet, jag var lite trött, jag var. Okej, jag var sämst. Isa koko crazy. Koko crazy. Ja, men nu ska jag fortsätta med den här saken. Den vecka till skolan. Ja. Det känns väldigt konstigt faktiskt. Ja, sommarlovet går snabbt, så är det. Mm. Ja, det vet jag. Jag menar mer att gymnasium eller något sånt. Mm, nu är det högre stadium. Det är ingen grundskola längre. Nu är det faktiskt next level. Ja, exakt. Nu är den vet. Nu vi var dumma, nu är vi smarta. Okej, det har ingen logik. Ja. Ja, men Jag har faktiskt tänkt ta en så här cykeltur imorgon. Jag tog idag. Ja. Nej, idag orkar jag inte. Jag vet inte, jag har ont i ryggen. Jag tog idag typ innan jag skulle, nej, timmen innan jag skulle spela, eller två timmar innan jag skulle spela. Och då hade jag precis börjat på att redigera min sista video idag, vilket jag blev klar med nu efteråt, typ precis innan vi skulle börja spela nu. Jag förstår. Nej, ja. Jag orkar inte redigera just nu något. Men jag har inte tänkt på att det har ändrats så himla mycket nu här i staden. Jag tänkte inte på det alls. Det där, menar du den här bilden som skickade dig? Ja, men du hade väl tagit sånt här att du hade spolat tillbaka tiden, eller? Ja, du vet, jag tog den där sid. Mm. Ser du vadå? Ser du inte på chatten? Du vet, bara sid. You know the best. All you know. Nej. Den.
The more you know. Ska det vara slabs på toppen i taket? Där är det typ i mitten. Ja. Ja. Det skulle vara slabs så. Okej. Okay. Så det kommer ju kollida nu, vet du. Jag måste börja på andra sidan så att jag inte bygger för mycket på ena. Alltså taket, det ska vara så här snett. Det var en connection där mellan den där tak och mellan taket till inne i kyrkan och på tornet. Mm. Ja, där blir det natt, men snart går jag sova. Snart. För att jag behöver göra färdig socken. Mm. Så nu ska jag bara gräva den. Jag ska börja på andra sidan av taket. Hmm. Är alla trapdoors placerade? Ja, ja. Allt som behövdes placera. Okej. Okay. Är placerat. Det tog självklart. Kan vi ändra på designen sen efter när vi är färdiga, du vet? Ja. Lägga till något. Jo, i och för sig det kan vi ju. Detaljer. Jag tänkte mest inte bygga om helt. Jag undrar att göra något typ... Nära fönstren typ så här. Det ser ju väldigt coolt ut. Härifrån ser det ju väldigt coolt ut. Alltså man kan se en del av taket, ja. Ja. Det tar form så. Jag tänkte ha det som titeln på en video idag, den jag redigerade precis. Men sen märkte jag att jag hade redan tagit det som en titel till en video innan, så det blir lite konstigt att ha samma titel. Vilken video var det? Kyrkan tar form. Jag vet inte vilken del det var exakt, men jag tänkte ha den till den jag redigerade idag, men jag kunde just inte. Just det var den gamla kyrkan. Ja. Det var när vi byggde på Creative. Där den andra var det. Men den min version var så. Nu kommer det ihåg. Va? Min version var så himla dålig, ska jag säga. Men det handlar om att man ska bygga flera olika exempel här och sen och som man väljer. Mm-hmm. Man kanske tycker något om man har gjort förut, du vet. Jag bygger inte alltid, du vet, det bästa. Jag tycker inte. Nu ska jag Oj, jag råkar placera ut den. Ta bort facklorna med. Anton. Jag kan inte riktigt sova här för det. Okej. Jag sover. Jag sover. Hello. Jag tror jag behöver mer stairs. Jag ska kolla hur mycket jag har i kistan här. Ja, vi har lite stairs. Nej, det var inget. Jag hade lite. Ja. Men vi kommer behöva mer sen. Ja, du vet, jag behöver jag också. Jag ska gå ner och gräva lite mer. Aha. This is what I call teamwork, du vet. Du bygger, jag ska också bygga lite, men jag plockar på samma material. Och gör att du har möjligheten att vi har möjlighet att bygga upp kyrkan och ja, skit i det. Vi har möjligheten. Vi har möjligheten. We have technology. What kind of technology? Stone technology. Stenteknologi. Vilken typ av teknologi? Sten, pickax och spade. Ja, det är det vi har. Mm. Nya teknologi från Japan. Vet. This is what brand new technology. This is what I called less incompetent. Men jag älskar att Minecraft, man har fortfarande, du vet, såhär sten, typ max du kan ha i Minecraft är sten, förlåt, diamant eller netherite svärd. Mm. Det är typ, du vet, highest technology. Men du har redstone och du har såhär gunpowder, varför ska man inte göra pistoler och sånt? Fast, Minecraft är ju till för att efterlikna medeltiden. Ja, plus några övernaturliga saker också. Ja, men du vet, de har elektricitet och sånt, men... Ja, jo, rödsten, men det, annars hade Minecraft inte varit det som det är idag utan redstone. Ja, jag tycker om att hur den ser ut nu, men det är bara så här, undrar.
Vad hade hänt om denna kyrka var lite för långt ut och väldigt nära ditt hus? Om du har räknat fel. Jag kollade. Jag mätt, så det är perfekt. Okej. Det kommer hit. Så det är inga problem. Jag har allt under kontroll. Uh-huh. Everything is under control. Every I think is under control. Exakt. Everything. You think? Nej. Exakt. Okej, jag måste plocka på bär. Jag måste sen be dig komma upp hit sen när taket möts. Vi har lite osäkra vart slabsen ska gå. Okej. Jag bara tänkte på en sak. Välkommen till Götedal. Jag undrar nu. Nej, jag hade faktiskt skickat ett förslag på namn till staden. På vad? På namn till staden. Namn. Ja. Du såg det jag hade skickat med värsta hjulet och där, alltså spinning wheel i chatten, jag vet inte om du läste det. Ja, just det, den. Förslag på namn till stad. Jag har mitt förslag, sen kanske du får säga ditt och sen kan vi köra det på en spinning wheel och se vilket förslag som vinner. Tua. Tech. Ing. Innovate. Wiff. Är det som står på hjulet? Ja. Ja, nej, det var inte det var bara exempel. Man kan lägga in det i program. Kirkby, men det låter bra. Kirkby. Mm. Jag tycker om det. Jag tänkte faktiskt döpa det till Kirkia, men det betyder kyrka på grekiska. Och danska, så nej. Jävla danskar. Nej, jag skämtar bara. Nej, men Kirkeby låter faktiskt väldigt bra. Mm-hmm. Ja, men då ändrar vi till... Eller ändrar vi. Kanske när kyrkan är klar så kanske det blir bra. Eller vad menar? Kanske inte nu. Det kommer lite hastigt om det bara liksom bara... Ah, nu heter det Kirkeby. Det känns som att när kyrkan är klar, då kanske staden heter det från och med. Ja. Eller jag vet inte, du är ägaren på servern så du får bestämma. Vi kan ju. Hej, pillagers är här nere. Just det, jag såg dem borta i mitt hus, jag glömde säga. Jäklar. Vänta, jag de är på mig. Vänta, gå inte ner. Jag ska utrusta mig för att jag har inte... Hallå pillagers, kan ni skjuta mig? Nej, okej. Okay. Jävlar, de ser mig verkligen. De gillar att se mig. Följ inte efter mig. Det låter inte bra. De följer verkligen efter mig nu. Ni kan hoppas inte att de kan komma upp här. Det finns ingen trappa upp här, vet jag. Nej, alltså. Det här är vår kyrka, i väg med er. Det är vår kyrka. För Gud och fosterland. För Gud och fosterland. Jag gillar att kyrkan är precis, eller precis, den är... längre upp än ditt hus. Jag måste bara hämta mjölk för du vet om vad alls som händer om man... I'm kind of scooped här. Nej, det är du inte. För kung Fosterlund. Okej, de är på väg till mig. Oh fuck. Nej, det är lugnt. En är kvar här. En är kvar här och bara tittar på mig. En av dem bara skiter i mig bara. Skit i honom. Jag är rädd att han ska skjuta på mig. Ja, jag där då. Okej, jag tror det här avsnittet kommer att se lilla slut. Vi hörs i nästa. De här pillagerna kommer förmodligen vara kvar då med. Ses. Hej då. Hej då.